حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. فلنذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر، ثم نصلي المغرب. فلنذكر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، ذكرنا لكم فيما تقدم هدي النبي صلى الله عليه وسلم والخلفاء الراشدين والصحابه والائمه في تعليم الناس، بل التعليم بالطريقه العمليه. عثمان رضي الله عنه دعا بوضوء وقام وتوضأ حتى يتعلم الناس وهو خليفة. فنحن الآن نريد أن نسير على طريقة هؤلاء. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم من أهل السنة والجماعة وأن يجمعنا بهم. فهذا من باب التواصي بالحق. فالآن الوضوء له شروط، فقبل نعم شيخ نسكا بريا ديسا بو ان براكتيس لكون هور مان يتفر الوضوء ودتا سم ويسا ار بوفيت صلى الله عليه وسلم ميثوديك او الخلفاء الراشدين. عثمان رضي الله عنه han bad att hämta vatten till wudu och han gjorde wudu framför människorna och sedan sa att detta är den wudu som jag såg profeten sallallahu alaihi wasallam utföra. Så han gjorde rätt och lärde detta på praktiskt sätt framför andra så att de andra lär sig, fastän han var khalifa. Så vi ska under denna lektion utföra wudu framför er. Nu ska sheikhen tala om vissa saker. قبل ان يتوضا لابد من الاتيان بشروط الوضوء كما ذكرنا في شروط الصلاه. Så innan man går och gör wudu så ska man ha etablerat och uppfyllt alla wudus villkor. Precis som vi talade förut om att bönen har villkor så också wudu också. Al-islam wal-aql. Det första är islam och sedan intellekt. والتمييز يعني التفريق بين الاشياء فيصح وضوء الصغير اذا كان يميز اي يفرق بين الاشياء. Och att särskilja mellan saker och ting, så barnet som kan särskilja mellan saker och ting så är denna barns wudu accepterad. والنية محل القلب والتلفظ بها بدعة. Och att man ska ha avsikt och platsen för avsikten är platsen för nia är hjärtat och att uttala det med tungan, detta är bid'a. وَلَا يَقْطَعَ النِّيَّ حَتَّى تَتِمَّ الطَّهَارَةِ. Så man ska ändra inte sin avsikt tills man är färdig med hela renlighetsritualen. وَانْقِطَاعَ مُوْجِبَ الْوُضُوءِ. هناك أشياء توجب الوضوء على الإنسان فلا يستطيع أن يتوضأ وهو مثلا ياكل لحم جزور او وهو اكرمكم الله يبول مثلا، نقول انتظر حتى ينقطع هذا الموجب للوضوء ثم بعد هذا تتوضا. نعم. So också man ska inte göra wudu förrän man har blivit färdig med den saken som har nödvändiggjort wudu. Så till exempel en person kan inte göra wudu samtidigt som man äter kamelkött eller samtidigt som han urinerar. Vi säger att den här personen att urinera färdig först och sedan påbörja al-wudu. وكذلك انه اذا خرج منه شيء من السبيلين لابد له من الاستنجاء او الاستجمار الا الريح. نعم. Samtidigt om det kommer någonting ifrån privata delarna både fram eller bak, så då är det obligatoriskt för människan
att rensa stället förutom om det är gas. يعني استعمل الماء او الحجاره او المناديل قبل الوضوء. Så det betyder att innan wudu och man har uträttat sin behov något, så ska man rensa sin privata del antingen med vatten eller med eller stenar eller papper. كذلك إزالة ما يمنع وصول الماء إلى أعضاء الوضوء. يعني مثاله كان على يديه لصقة مثلا مثل هذا هكذا. لا يتوضا حتى يزيل هذه اللصقة أو على يده شيء من العجين أو طلاء الجدران أو المرأة تضع أشياء على أظفارها لابد من إزالة هذه الأشياء قبل الوضوء. نعم. So också innan wudu så ska man avlägsna allt som håller wudu-vattnet eller som avskärmar wudu-vattnet från wudu-lemmarna. Så till exempel om man har plåster eller tejp på armen så ska man ta det bort. Eller till exempel en person om man har vad kan man säga, målfärg eller någonting, så ska man tvätta det bort. Eller kvinnan om hon har nagellack eller så vidare, så måste hon tvätta bort det innan hon gör wudu. Och kadalik tahuriyat al-ma wa ibahatu, fa law wajad ma najis la yatawadda bih, aw wajad ma masruq la yatawadda bih kadalik yuraddu ila sahibih. Na'am. So också samma sak, villkor för wudu är själva vattnet som man ska använda till wudu är att det ska vara ren och inte oren. Om det är oren så får man inte göra wudu med det om det har najasa. Eller om eller till exempel om själva vattnet är faktiskt stulen, man får inte göra wudu med det, man ska lämna det tillbaka till sin ägare. Så nu har han etablerat och uppfyllt alla wudus villkor. Så han har avsikten i hjärtat. ثم يقول بسم الله. نعم. وسيدنا كان سيا بسم الله. يستحب له غسل الكفين. Så då är det rekommenderat att tvätta händerna. إلا إذا استيقظ من نوم الليل يجب عليه أن يغسل الكفين ثلاث مرات قبل إدخالهما في الإناء. Förutom om man vaknar ifrån den nattliga sömnen, så då är det obligatoriskt att tvätta händerna tre gånger innan man lägger handen in i wudu-vattnet. يقتصد في استعمال الماء ولا يسرف. Så man ska vara väldigt ekonomisk när man använder wudu-vattnet och inte överdriva med det. الآن يغسل الكفين. Så nu tvättar han händerna. استحبابا إلا في النوم إذا استيقظ من نوم الليل. Det är nu rekommenderat förutom om det är precis efter att man har vaknat från nattliga sömnen, då blir det obligatoriskt. الآن يأخذ الماء بيده اليمنى يضع الماء في يده اليمنى ثم يدخل الماء في فيه ويسحب الماء بمنخري. Så nu han ska lägga handen i han ska ha vatten i högra handen och dra in på en gång från vatten in i näsan och munnen samtidigt. ثم يمج الماء يخرج الماء الآن من فيه ويخرج ما دخل في في أنفه يستنزل يعني يخرج بيده اليسرى. Så sedan så ska man spotta ut vattnet från munnen och snyta ut vattnet från näsan. نعم مرة واحدة أو مرتين أو ثلاث مرات. Så man ska utföra detta antingen en eller två eller tre gånger. ثم الآن يغسل الوجه. Och sedan nu ska han tvätta ansiktet. Ma huwa hadd al-wajh, hudud al-wajh. Var är gränsen till ansiktet? Var går gränsen? Min manbat al-sha'r al-mu'tad aw min munhan al-jabha ila asfal al-thaqn, hadha fi al-tul.
I höjden så ligger ansiktet från där var luggen börjar, eller om man inte har någon lugg så då där var pannan böjs, och ner, det är uppifrån och nerifrån, det är nedre delen av haken. Och från öronsnibbarna, öronsnibben till andra öronsnibben i bredd. Och man stärsar med en rihja, lann al muajaha tahsul bi man stärsar med en lihja. Och sedan det som hänger av skägget, eftersom det räknas också till ansiktet. Hal yalzam an yukhallil ma bayna al-lihya ma bayna sha'r al-lihya, hal yalzam at-takhlil, yajib alayhi at-takhlil am la? Är det obligatoriskt att gnugga med fingrarna inne i skägget eller ej? Naam, fa idha kanat al-lihya khafifa, ya'ni yura الخد أسفل من اللحية كما في لحية الأخ. الآن تحصل المواجهة باللحية وما هو أسفل من اللحية، لأن اللحية خفيفة. فالتخليل عند هذا الأخ واجب. So, نعم. Som den här brodern, hans skägg är vad kan man säga kort och det syns emellan kinnet under. Så då är det obligatoriskt att gnugga skägget, eftersom det som är under skägget det syns då och det räknas till ansiktet. Och اذا كانت اللحى كثيفه مثل لحية الاخ لا يرى الخد الان اسفل من اللحى، اللحى كثيفه كثيره، فهنا التخليل سنه. Så i fallet första التخليل واجب. جزاكم. Så som den här brodern då hans skägg täcker allt under. Så den delen av kinderna där skägget är, det syns ingenting av det. Så då är det endast rekommenderat att han gnuggar med fingrarna inuti. Men annars som det var med första brodern, så då är det obligatoriskt. Alan rasal al-wajh ma'a takhlil al-lihya. Marra wahida aw marratayn aw thalath marrat. Så nu han tvättar ansiktet och gnuggar med fingrarna i skägget. Och det är, man ska göra det antingen en eller två eller tre gånger. الآن يغسل اليد اليمنى من أطراف الأصابع إلى أن يستوعب المرفقين ولا يغسل العضد. نعم. Så nu ska han tvätta högra handen och armen, alltså att det börjar från fingertopparna och höger fram, och han ska också tvätta då armbågarna eller armbågen utan att behöva tvätta över armen. بعض الناس هدانا الله إياه لا يغسل هنا الكفين يغسل الساعد مع المرفق فقط ويترك الكفين يكتفي بالغسل الأول مع أن الغسل الأول سنة وهنا فرض من فروض الوضوء. نعم. So, förstås, vissa människor, må Allah vägleda dem, när de tvättar armarna, de tvättar endast armen och armbågen, de bryr sig inte om att tvätta händerna, eftersom de tror att det räcker att man har tvättat händerna först. Det att man har tvättat händerna först, det var rekommenderat endast. Men nu, att tvätta händerna tillsammans med armen, det är en obligatorisk del av wudu. اليمنى ثم اليسرى. Så man börjar med höger och sedan vänster. ثم بعد هذا يمسح الرأس ولا يغسل الرأس. يبدأ بمقدمة الرأس إلى قفاه ثم يعود مرة أخرى ويدخل سباحتين في صماخي أذنيه ويمسح بالإبهام ظاهرهما. Så sedan så ska man stryka på huvudet. Man börjar med att stryka med bägge händerna från början av eller slutet av pannan från fram, och sedan man stryker bakåt och sedan tillbaka. Och sedan så ska man rensa öronen inuti med pekfingrarna samtidigt som man rensar bakifrån med tummarna. بعض الناس هدانا الله
وحدان الله إياه يمسح الرقبة. Vissa människor må Allah vägleda dem och de stryker efteråt nacken. أو يأخذ ماء جديد للأذنين. Eller tar ny vatten för att rensa öronen eller stryka på öronen. أو يمسح فقط هنا في المقدمة. Eller så stryker han endast på luggen. أو يغسل الرأس. Eller tvättar helt och hållet huvudet. ثم الآن يغسل الرجل اليمنى إلى الكعبين. Så nu ska han tvätta högra foten fram till anklarna. فإذا كان على قدميه جوربين وكان أدخل الجوربين على طهارة غسل بالماء يعني وضوء كامل غسله بالماء ثم لبس الجوربين له أن يمسح عليهما في الوقت المحدد 24 ساعة للمقيم و72 ساعة للمسافر. Så om personen skulle ha på sig strumporna och har innan dess tvättat i wudu fötterna och klätt på sig strumporna efter, så då är det tillåtet att stryka på strumporna 24, under 24 timmar för den som är boende eller den som är bosatt och under 3 dygn för den som är på resande fot. يمسح على الاثنين في وقت واحد بيد اليمنى واليسرى على الاثنين. اعتبر انه مسح. نعم هكذا مسح على الاثنين او يمسح على اليمنى ثم على اليسرى. Så nu om han skulle ha strumpa på bägge fötterna och skulle stryka, så antingen man stryker med varje hand på samma sida samtidigt på den övre sidan av fötterna, av strumporna, eller så kan man börja med att stryka först på högra foten och sedan på den vänstra. Så man ska stryka endast på övre sidan och inte på den nedre sidan. الجوربين على غير طهارة ينزعهما ثم يغسل الرجل اليمنى ثم الرجل اليسرى مع تخليل أصابع الرجلين بخنصره. Men om man skulle ha klätt på sig strumporna utan att ha haft wudu innan, så då ska man, när man gör wudu, man ska klä av sig strumporna och tvätta fötterna fram till anklarna och gnida med lillfingret mellan tårna. نعم يخلل الأصابع بخنصر. Så man då gnider mellan tårna med lillfingret. اليمنى ثم اليسرى. نعم. Man börjar med höger och sedan med vänster. طيب. جزاك الله خير. الآن نذكر صفة اغتسال النبي صلى الله عليه وسلم. Nu ska vi tala om beskrivningen av profeten sallallahu alaihi wasallam ghusl. عندنا الاغتسال على صفتين. Så ghusl har två beskrivningar. اغتسال مجزئ واغتسال مستحب وهو اغتسال النبي صلى الله عليه وسلم اكمل اغتسال. Den obligatoriska delen av ghusl som gör som är sedan avlägsnar ens hadath al-akbar och en rekommenderad ghusl som är mer handlingar som det har förekommit av profeten sallallahu alaihi wasallam för att man ska få mer belöning. Al-awwal al-ightisal al-mujzi. Så den första är den obligatoriska ghusl, den vad kan man säga, det som man minst borde göra. Yanwi bi qalbi, att man ska ha niya, avsikt i hjärtat. Yusammi, och nämna بسم الله. يعمم جميع البدن بالماء وما تحت الشعور الخفيفة والكثيفة. وكسيدان سوس كمان تكا هلا كروبين ميد واتن وك سوات واتن كومي فرام اي هلا كروبين وك ايفن ام دي سكولي بارا under mycket hår eller i delarna där det finns mindre مع المضمضة والاستنشاق.
samtidigt som man gurglar och tar in vatten in i näsan. Yanui. Så som vi sa att man ska ha nia i قلبه hjärtat yusammi och säga bismillah yu'ammim jami' al-badan bil-ma' ma taht ash-shu'ur al-khafifa wal-kathifa och täcka håret och täcka hela kroppen med vatten med al-madhar wal-istinshaq även under det som är tunt eller mycket hår och samtidigt som man också ska gurgla och ta in vatten i näsan. الثاني الاغتسال الكامل المستحب. Den andra beskrivningen är den fullkomliga ghusl som är rekommenderat. يغسل الفرجين القبل والدبر. Att man först ska tvätta. Man ska tvätta privatdelarna både bak och fram. ينوي بقلبه. Man ska först ha avsikt i hjärtat. يسمي och säga bismillah. يغسل الكفين och tvätta händerna. يتمضمض ويستنشق ويستنثر och ta in wudu. Ursäkta, att man ska ta in vatten i munnen och i näsan och gurgla. يغسل الوجه مع التخليل للحى الخفيفة والكثيفة och man tvättar och gnuggar med fingrarna under skägget även om det skulle vara tunn skägg eller mycket hårig skägg. ثم اليد اليمنى ثم اليد اليسرى. Och sedan så tar man på högra handen och armen och sedan vänstra handen och armen. ثم يغسل الرأس ويروي بالماء حتى يتحقق من وصول الماء الى عصل البشر. وسيدان سو تويتر مان هو بودت يمت او سير تيل ات واتن كومير ان او هور بوتن مع الاذنين تسامس مع اورانين اوكسو تويتر دام ثم يغسل الشق الايمن كاملا. سيدان سو تويتر مان هيلا فينسترا ديلن اف كروبن هيلا هوغرا ديلن اف كروبن فيرست ثم الشق الايسر سيدان من فينسترا ديلن ثم يغسل الرجلين سيدان ستويتامان فتنا. هذا هو اكمل اغتسال يستطيع بالاغتسال الاول او الاغتسال الثاني مجرد ما يخرج يصلي به. نعم سو ده هار ار دين fullkomliga غسل även om man skulle göra den obligatoriska den första sorten av غسل eller den andra som är fullkomliga. Så då direkt när man är färdig kan man gå och be utan att behöva göra wudu. نعم الان نذكر صفه التيمم. Nu ska vi tala om التيممs beskrivning. ينوي بقلبه. Man ska ha nia avsikt i hjärtat. يسمي بسم الله och nämna Allahs namn, säga bismillah. يضرب بباطن الكفين فقط على الارض och klappa med bägge handflatorna endast på marken. بشرط ان تكون الارض من طين men det är villkor att marken ska vara antingen av lera او تراب او رمل eller jord eller sand او صخر او حصى الى ستينار الى كليبيك اصو كليبا الى ستينار. اما الخشب او الموكيل او هذا السيراميك لا يصح المسح عليه. ان اناش ات يورا تيمم بو تري الى بو ماتور الى سيراميك سو ادي اوتيلوتت سو ادي واكسبتيرا. يضرب ضربه واحده så man klappar en gång ثم يضرب احدى كفيه بالاخرى och sedan så klappar man ena handen på den andra او ينفخ فيهما eller blåser på dem ثم يمسح الوجه sedan så stryker man på ansiktet بدون تخليل اللحية utan att gnugga under skägget ثم ظاهر الكف اليمنى ثم ظاهر الكف اليسرى فقط الى هنا. Så sedan så stryker man endast på
övre delen av högra handen och sedan stryker man endast på övre delen av vänstra handen. Yanway, usammi. Så först har man haft nia och sedan sagt bismillah. Och klappat bara en gång på marken. Och sedan man har klappat på händerna, ena handen på den andra. Eller blåst på dem. Och sedan så stryker man på ansiktet utan att grugga under skägget. Och sedan så stryker man på övre delen av högra handen utan att grugga emellan fingrarna. Och sedan stryker man på övre delen av vänstra handen utan att grugga emellan fingrarna. والله أعلم وصلى الله على النبي محمد وعلى وصحبه وسلم جزاك الله خير. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح فلنذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر ثم نصلي المغرب فلنذكر الصلاة في أول الفجر والظهر والعصر ثم نصلي المغرب وبعدها العشاء وبعدها العشاء ونختم صلاتنا بالحمد والثناء بالحمد والثناء حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الصلاة